Enkelriktad gata. En enkelriktad gata är precis som det låter. En gata där det endast är tillåtet att köra i en riktning. Men hur kan du veta att det är enkelriktad gata och vilka regler som gäller? I den här videon har vi samlat flera hjälpsamma tips som förklarar vad en enkelriktad gata är och hur du vet vad som gäller på dem. Enkelriktade gator används ofta i städer för att styra flödet av trafik och minska risken för olyckor. Precis som vilken annan väg som helst är det viktigt att du följer regler, skyltar och hastighetsbegränsningar. Hur du identifierar en enkelriktad gata. Riktningsskyltar. På eller inför en enkelriktad gata finns det skyltar som visar åt vilket håll det är tillåtet att köra. Förbudsskylt. Om du kommer från det hållet du inte får köra finns ofta en förbudsskylt. Det betyder att du inte får köra in på vägen, möjligtvis för att den är enkelriktad. Det finns ofta markeringar i vägbanan som visar i vilken riktning det är tillåtet att köra. Pilarna är oftast vita och är markerade i samband med anslutande vägar eller i början av en enkelriktad väg. När du kör in på en enkelriktad gata ser du vanligtvis den här skylten. Kommer du från en angränsande gata kan du se denna skylt som betyder enkelriktad gata. Sitter skylten i en korsning där du kan svänga både höger och vänster kan du välja båda alternativen om ingenting annat anges. Men skylten betyder att det är enkelriktat åt det håll som pilen pekar. Trafiko hjälper dig med varje steg till körkortet. Boka körlektioner, kurser och plugga teori direkt i mobilen. Ladda ner Trafiko-appen och spara 1000-lappar jämfört med en traditionell trafikskola. Att tänka på när du kör på enkelriktad gata. Kör åt rätt håll. Ta hjälp av skyltarna. Placeringen är inte lika viktig på en enkelriktad gata eftersom du inte riskerar att köra i motsatt trafiks körfält. Det kan däremot vara bra att placera bilen på ett sätt som hjälper dina medtrafikanter förstå vad du tänker göra. Ska du svänga höger längre fram kan du förutom att använda blinkers också placera dig mer till höger för att underlätta för trafiken bakom dig att passera. Detsamma gäller när du ska svänga vänster. Då kan du placera dig långt till vänster eftersom du inte behöver ta hänsyn till mötande trafik på samma sätt som på vanliga gator. Ska vi ta vänster, då vet ni, kommer ihåg sen innan, vänstersväng. Från enkelriktad gata kan vi hålla långt till vänster. Får vi titta in, kan man köra in på denna gata? Yes, det kan man och får man, och den är också enkelriktad. Du får inte parkera hur som helst på en enkelriktad gata. Men till skillnad från en vanlig gata får du parkera även på vänster sida av gatans färdriktning om inget annat anges. Kolla efter skyltar på gatan för att se om det finns några parkeringsförbud. Kom ihåg att du inte får blockera vägen bara för att den är enkelriktad.